Och Eftersom de här dominerar i Sverige och bara blir värre och värre så är det många som undrar varför är det så illa. Då? Och det finns många orsaker till det. Men nu har det, Dagens Nyheter faktiskt kommit med en väldigt intressant kartläggning. och Den visar på att det är antalet kvinnliga poliser som är en del av förklaringen. Kvinnliga poliser läcker information till sexpartners i gängen. Det står här att det är Fria Tider som skriver det idag. De kriminella gängen har satt i system att inleda sexuella relationer med poliser, kvinnliga poliser i en omfattning som gjort läckor till ett utbrett problem. Och man säger här alltså att det är en återkommande metod. En annan artikel visar att de använder tinderappen Och eh, på så sätt kommer för vi satt och diskuterade, hu, hu, om du är en kvinnlig polis, då skulle du ta busen, du ska plocka han, du ska vara, straffa han Men när kommer det här att busen börjar ragga, stöta på polisen så att hon trillar dit och, och går med på att ha sex med honom, ge information. I vilket skede händer det? Det är en väldigt bra fråga. Men tydligen så använder de är smarta, de här genkriminella, De manipulerar kvinnor. Helt tydligt. Eh, Martin Wallfridsson på polisens avdelning för särskilda utredningar säger att de här eh, läckorna till kriminella är ett utbrett problem. Det har pågått länge i södra Europa. På kort tid har det etablerat sig även här. Och det finns faktiskt artiklar från förra året Daily Mail skrev om 18 olika tillfällen på samma fängelse där kvinnliga eh, kriminalvårdare låg med de här fångarna i utbyte mot eh, information och allt möjligt. Eh, vad är det man har gjort då? Det, det här är väldigt intressant. Det står här något annat. Man har etablerat luft-PM, alltså luftpersonliga medlemmar, för att beskriva hur poliser upprättar meningslösa rapporter om personer som de här kriminella pojkvännerna är intresserade av. Rapporterna används sen för att förklara registerslagningar för att få dem att se legitima ut. Jag kan lite snabbt växla här till en annan artikel. Eh, här. Det är Faktum som har gjort en artikel om hur det här går till. Här står det en anställd smugglade ut brev, en annan hånglade med en intagen, en tredje hade sin lojalitet hos kriminella i flera år. Och vad, här, här kommer det bara ett klassiskt exempel som visar hur det kommer sig att det är så svårt att ta de här gängkriminella. Här är det då beskrivning av en, en polispatrull som har misstänkt en kvinnlig fängelsevakt länge och eh, tar henne, stoppar hennes bil, går igenom hennes telefon och vad är det man finner? Jo, man finner i kvinnans telefon så finner man eh, bilder på två brev skrivna för hand av bryget. så Det är den här gängkriminella som sitter i fängelse som har skrivit det här och han är dömd i tingsrätten för anstiftan till mord. Så det här är ingen snattare eller någon sån figur. Han sitter på häktet i Göteborg i väntan på rättegång i hovrätten. Breven innehåller instruktioner till hans bror i Malmö som ombeds kontakta ett par personer för att få dem att vittna falskt. Sådana här saker finns i hennes telefon. Och Med hjälp av konversationer i olika appar mellan kvinnan och den här gängkriminellas broder som säkert också är gängkriminell, så har polisen avslöjat då en plan som tog form. Eh, I det här så, så planerade man bedrägeri och man eh, planerade även att frita den här gängkriminella. Det, det här är allvarligt brott. Det här, det här är... Eh, vi satt och pratade om det tidigare. Tänk, tänk om det var så att uh, vi skulle ha sex med någon på vårt jobb, på arbetstid. För tänk på det här, att du har sex med någon i hans cell eller på toaletten eller var, som, var den är, i fängelset. De är statliga tjänstemän. Det betyder att det är statliga tjänstemän som får betalt medan de ligger med gängkriminella.